hur kan det se ut när du coachar en individ? Både då såklart i ett lag och om du nu coachar någon som sysslar med en individuell sport. Mm. Men börjar ju först med att en individ oftast kontaktar mig. Och här, vi ska strax komma in på vad jag gör. Men det är alltid, vill jag nästan säga, så att individen kontaktar mig som mental tränare när det är något jobbigt eller när det inte går bra. Och ja, det är ju ganska logiskt att man gör det. Men ibland behöver man också titta på att kanske kontakta en mental tränare när det går bra. För att jag brukar säga så här, om du inte vet vad du gör när det går bra, hur ska du då veta när det går dåligt hur du ska ta det tillbaka till det som gör att du gör det bra? Så att för mig handlar det många gånger om att få en individ som oftast kommer med en lite dålig känsla inför någonting. Det är många gånger föräldrar som hör av sig till mig för att deras barn de tycker inte de får ut tillräckligt mycket av sitt idrottande i form av att prestationen blir inte så bra som den kanske är på träning, blir det inte på tävling och de här delarna. Så där börjar vi. Så egentligen det första jag gör, det är någonstans att skapa ett förtroende mellan individen. För det är ju det viktigaste. För har inte individen förtroende för mig, då kommer jag ju aldrig kunna få med mig individen på de sakerna som jag kan göra den medvetna göra den om. För mig handlar det mycket om att medvetande göra individen om vilka beteenden den gör i de olika situationerna. Dels genom att jag visar lite modeller, så här ser det ut eller fungerar exempelvis våra tankar. Men sen är det också väldigt mycket individuellt, för att även om problemen är snarlika hos individerna, så kan man inte behandla varje individ enligt en mall. Nej. Men jag brukar ändå visa ungefär hur det ser ut med tankar och hur beteendena fungerar. Och det handlar mycket om att medvetandegöra en individ för vad är det som händer med mig. Därefter så jobbar vi vidare då. Antingen kan det vara med frågeställningar eller så är det att uppgifter som individen får göra för att kartlägga och värdera sig i vissa situationer. Så att det är stort spektrum med olika delar faktiskt. Och det är det jag tycker är så jäkla häftigt också. För jag kan inte bara ta den här modellen till dig, Andreas, och sen föra den vidare till någon annan. Och så funkar den lika bra där. För det gör inte det.